Hej på er och välkomna. Idag hade jag tänkt göra slime. Och jag hade tänkt att göra det med ansiktsmask och så. Men jag har två sådana. Och det fanns två sådana bara. Sen hittade jag en sån som jag också ska ha. Men inte nu. Och den ser ut så. Och det fanns bara en av dem. Så att de är slut nu och jag tog den. Och så man behöver ansiktsmask. Något att blanda i, något att blanda med. Raklödder. Och linsvätska. Vänta lite. Oj. Äsch. Och så öppnar vi den. Hoppas det går. För jag har aldrig testat med sån här ansiktsmask. Och då häller man i detta. Och den är rosa. Det luktar gott. Det luktar jättegott. Så svår den är. Så jag börjar med en och testar det, för jag vet inte ens om det funkar. Men jag har hört att den här funkar i alla fall. Så går de här också. Vi får se. Så sätter vi på dem här igen. Och sen så tar man sitt raklödder. Och så sprutar vi. Oh shit. Oj. Okej, så ser det ut så. Sen så blandar man det. Så blandar man med skär. Jag har aldrig testat detta. Jag hoppas att det funkar, såklart. Alla vill det. Men ja. Och så vissa har testat, men inte jag. Och så tar man sin linsvätska. Och jag tar saltlösning. Sterilt. Ja, det är inte slime. Jag har aldrig testat det. Jag hoppas att det funkar. Jag inte har det. Så blandar man. Det formar sig. Shit. Alltså, ser ni? Jag har aldrig testat detta. Det går. Shit, mamma. Jag har gjort slime. Den är fortfarande lite klumpig. Men jag har gjort slime. Fattar ni så coolt det är? Alltså, titta. Jag har gjort slime. Fluffy slime. Men på riktigt, alltså titta. Slime. Jag har aldrig testat det och det funkade. Okej, vi testar väl. Det funkade. Första gången jag klarade det. Jag klarade det. Nu är glad. Jag gjorde slime. Det luktar inte gott nu längre. Ja, den är lite sticky. Men då kan man faktiskt ta mer linsvätska. Men vad gör jag? Med linsvätska i handen. Några droppar. Så ja, nu så är det mycket bättre. Inte lika stickig, men okej, den är Nu ska jag göra större. Nu är den ganska stretchig.
Okej, inte ganska men lite faktiskt. Så är vi lite till jeansväska för jag vill inte att den ska vara helt så kladdig. Så blir det mycket bättre som man ser. Och nu så är den klar. Men jag hade tänkt att göra mer sånt här slime. Så kommentera och vad det finns för andra ansiktsmasker och så. Vad de finns och vilka man kan ha till det. Men ja, glöm inte att tumma upp den här videon, prenumerera så ses vi nästa. Hej då!